Det är ju ofta just det här med frukten som ställer till problem, en eller ett. Ludmilla, ska du försöka dig på en förklaring? Hur ska man säga? Ja, man kan... apelsinet. Ja. Vill du pröva igen, Ludmilla? Kan. Apelsinen! Kanske inte... Inte riktigt så. Lars, ska du förklara hur är det egentligen man gör med det här med frukt och ja, det, det där med frukter är ju väldigt vanligt att man snubblar på som du gör här nu. Men ja. Det här var nog den värsta förklaringen jag har hört om apelsinet. Det har jag hört många varianter på den, men det heter alltså ett apelsin. Du har det på vänster tummen, så är tumregel. Ett apelsin är en större frukt. Apelsinet är däremot mycket mindre, så är det apelsinet bara. Mm. Ja. Så där kan det, vara. Det är ju sådana där grundliga regler som man kanske... skulle tänka på redan innan man sätter sig på Aeroflot och försöker ta sig till Sverige. Jag vet inte, vi har ett brev här, vi får ju det av våra tittare. Och Ludmilla, varför läser inte du första brevet? Ja, det kan jag göra. Mm. Kan du det? Hej! När är det korrekt att använda pesetas? Och när använder man pesar? Det är Gunnel som frågar. Ja. Gunnel, det finns naturligtvis enkla regler på detta som Lars kommer förklara. Men skulle du vilja pröva det på en lekmannaförklaring, Ludmilla? Jag tror inte det är så svårt, för pesetas det använder man när man ska betala i Spanien. Och pesaret det använder man istället för kondomen. Ja, nu är jag övertygad om att Gunnel har det helt klart för sig hur man gör när man inte vill bli gravid. Utan jag menar, om du skulle böja det i plural, det här är ett språkprogram, Ludmilla. Om du skulle säga en pesetas, två... Pesetasar? Ja. Lars, jag vet inte om du kanske vill... Hjälpa Ludmilla på traven här. Det där är också väldigt vanligt att man gör fel på. Det var säkert också den värsta förklaringen jag har hört på detta. Men pesar, det har man ju, för man in då det heter ett pesar. Och så däremot pesetas har du in i landet, det tar du in i landet kan du ta tillbaka också, så heter det en pesetas. Ett pesar, en pesetas, flera pesarer och en pesetas. Mm. Det handlar ju lite om språköra. Man kan säga att jag har ett språköra, du har... Ett språköra. Nej, det har du verkligen inte. Du har två helt vanliga öron. Små ryska öron. Två öron, små öron, två öron. Ett språköra. Tack så mycket, Ludmilla. Jättebra TV. Jättebra. Se oss igen nästa vecka.